Throw somebody in. Rosenberg får skottläge. Och det smäller 3-0 för Malmö. Åge Areiden, Olof Persson signalerar för 3-0 till svenska mästarna. Marcus Rosenberg presenterar sig som målskytt i premiären. Oj, oj, oj. In i straffområdet igen. Sundsvallsspelaren står och tittar på Malmöspelarna, men vi ser också hur många de är. Men ja, hur bra Malmö än är så måste man spela ett mycket tuffare försvarsspel. Det är juniornivå på det. Det är 3-0 och Marcus Rosenberg har gjort mål för första gången i Allsvenskan 2015. Han var ju den drivande.